till allafrisörer.nu. Berätta för mig om dina framtidsvisioner för en hårsalong. En hårsalong i framtiden kommer bli en mötesplats. Och det innebär att man då kan hitta mer försäljningar på sina klienter. Vad innebär detta? Jo, du kan utöka dina tjänster så som om du klipper håret idag. Så kommer du även kunna då jobba mer med till exempel med långt hår som kommer bli väldigt populärt nu. Naturligt, eller att du förlänger håret med extension. Sen så ser jag också en trend även då med till exempel sån här trådning där du tar bort hår på ansiktet och runt ögonbrynen. Det är också en trend som jag ser kommer komma starkt. Att man jobbar med en helhet med kunden, med inre och yttre skönhet. Hur skiljer det sig här idag, dina visioner och idéer, från hur en salong är uppbyggd i dagsläget? I dagsläget så är en salong väldigt styrd till att de klipper hår. Men imorgon så blir det mer ett välbefinnande som man då sitter på hela klientens exempel. Och det kan vara även massage och det kan vara spa och det kan vara allt möjligt som skapar ett välbefinnande. En yttre. Men det kan även vara rådgivning för en inre skönhet, en inre ro. Alltså konsultation eller andlig vägledning. Jag tänker att det här ska rymmas inom en hårfrisör. Mm. Kanske ganska stressad, klipper många. Ja. Hur har du tänkt att det ska gå till rent praktiskt? Det är att den som då är intresserad av personlig utveckling kommer då och går en vecka och en helgkurs för att sen då kunna veta mer om man själv är intresserad som individ. Och därför kan man då, precis som man då sitter och klipper, så pratar man om kanske några privata saker. Och då kan man likväl då ställa lite frågor till klienten och se om han eller hon verkligen behöver hjälp med de utmaningar som han eller hon sitter med. Och behöver de sen hjälp så kommer vi då ha ett samarbete då där det finns professionella guider och rådgivare som sen då tar hand om dem i steg två. Då har då kan man säga hårfrisören då gjort den första undersökningen, kan man säga förundersökningen på klienten. Sånt scenario ser jag. Skulle du kunna berätta om ett scenario hur det här skulle kunna byggas och utvecklas i praktiken? Ja, det är en person som äger en hårfrisörsalong som sen är personligt intresserad av att utveckla sig själv. Då går han eller hon på en utbildning för att sen förkovra sig. Till det sen då integrerar man det i salongen för att få ett större medvetande om hur man kan